Hej och välkomna till webbinariet som sparkar igång Arbetsmiljöveckan 2023. För sjunde året i rad gör Byggnads riktade arbetsplatskontroller ska jag säga under vecka 43. I år är temat riskbedömning räddar liv. Vi ska prata lite om det ämnet här idag och igenom vad det betyder, hur man kan hjälpa till där ute och varför det här är så viktigt för byggnadsarbetare att riskbedöma arbeten innan de drar igång helt enkelt. Och en av dem som ska göra några av de här 1200 kontrollerna, det är Jonas Gustafsson i Umeå som är VVS-are och skyddsombud och är på väg ut i detta nu. Hur är läget, Jonas? Hej, hej. Det är bara bra med mig. Själv då? Jo, men det är bara alldeles utmärkt. Vi är inte riktigt ute i solen som du är, men vi är glada ändå. Är det här första arbetsmiljöveckan för dig eller har du varit med tidigare? Jag har varit med tidigare. Jag har varit skyddsombud i 7-8 år nu, tror jag. Hur är det att gå ut och göra de här kontrollerna? Blir man välkomnade med öppna armar eller finns det någon motstånd från arbetsgivarna? Man blir välkomnade med öppna armar av medlemmarna. Arbetsgivarna är mest undrande av vad man gör där. Jag får förklara lite grann vad Byggnads arbetsmiljövecka är och att jag är där för att hjälpa till. Och då brukar de mjukna lite, eller? Ja, men de mjuknar upp lite grann. De tycker inte att det är lika läskigt längre. Gött. Vad är viktigt att tänka på när man är ute? Som du är? Vad brukar du liksom, vad är det du brukar tänka på när du kommer ut? Oj, det är mycket. Om jag ska titta på riskbedömningarna nu. Att de är gjorda. Det är ett. Ja, det är en bra grej. Vad känner du för temat riskbedömning? Vad tänkte du när du fick höra det? Jätteviktigt. Det är jätteviktigt och det, jag tycker det är extremt viktigt att alla får ta del av dem och känna sig delaktiga för att få en bättre tankegång kring arbetsmiljön så att alla känner sig säker. Ja, men precis. Vi ska gå in i det här efter vi har snackat klart här och gå igenom lite grann vad det innebär och vad man har rätt till och lite sådana saker. Hur tycker du, om du ser tillbaka på ditt arbetsliv, man ska säga, eller ditt arbete som skyddsombud, hur tycker du att det har fungerat med det här med riskbedömning i tidigt skede och planering och samverkan? Är det någonting som känns att det här funkar bra i branschen eller här finns det kanske förbättringspotential om man säger? Det finns väldigt mycket att jobba med, tyvärr. Det är på det senaste året riskbedömningar börjat tas lite mer på allvar. Ja, känslan att det bara är ett pappersark som skrivs under och arkiveras. Varför tror du att det är så då? Eller vad tror du kan bero på? Ja du, om jag så visste så hade jag... Men en stor del i det är ju okunskap och rädsla att göra fel. Ja, men precis. Jag tror mycket handlar om det, just kunskapen. Det är därför vi gör den här övningen också naturligtvis för att höja kunskapen. Både bland våra medlemmar men inte minst bland arbetsgivarna som ju har ansvaret. Är det någonting du vill säga innan du sticker iväg, innan vi släpper dig? Nej, till alla medlemmar egentligen, efterfrågar riskbedömningar. Så att om ni ser en risk så ser att det finns en åtgärdsplan så ni vet vad ni ska göra för att minimera den. Grymt, för det är precis det vi ska ta upp här och komma tillbaka till. Du får ha det så bra, Jonas, så hörs vi och syns helt enkelt. Och lycka till där ute. Tack så mycket. Lycka till. Ja. Lycka till, Jonas. Ha det bra. Ja, och här i studion för att prata om det här ämnet har jag Johan Torstensson Ås. Du är stadombudsman här på Byggnads med arbetsmiljöansvar. Just det. Just det. Bra. Och Jonte Sundelin, du är huvudskyddsombud på JM. Jajamän, stämmer. Då ska vi se. Då är arbetsmiljöveckan igång som sagt. Vi skickade ut Jonas på äventyr alldeles nyss. Hur känns det? Du har jobbat med det här ganska länge nu. Ja, nej, men det känns helt fantastiskt faktiskt. Det är väl ett års arbete som har sin kulmen och sin höjdpunkt nu den här veckan. Då. Och jag skulle nog vilja påstå att det här är den största arbetsmiljöinsatsen som görs. Den största enskilda arbetsmiljöinsatsen som görs koncentrerat. Vi har 1200 skyddsronder eller kontroller som genomförs riktat mot ett specifikt arbetsmiljöproblem. Och det tror jag inte motsvaras av någonting annat i Sverige. Precis, det är inte det största som Byggnads gör utan det är den största arbetsmiljöinsatsen som görs. Ja, jag är helt övertygad om det. Ja, det tar vi fasta på. Säger du, Jonte, du har också varit involverad i det här arbetet under lång tid. Det känns att vi är framme. Absolut, och jag håller med Johan. Det är kanonskönt att nu är vi äntligen igång igen. Det är ju ett års väntan liksom, tills vi ska köra igång. Och
Ja, nu är alla skyddsombud redo och taggade och köra checklistan. Just det. Det känns kanonbra. Bra, vi kommer tillbaka till det, hur ni har jobbat, eller du har jobbat med dina gubbar på JM och liksom hur det har sett ut hos er. Årets tema, riskbedömning. Det kanske är lite svårt att veta, liksom, vad är det? Hur tänkte man när man tog fram det? Kan du berätta lite om det? Hur ni resonerade när ni landade just i det ämnet? Ja, alltså utgångspunkten är ju vår arbetsmiljökonferens där bland annat Jonte är med. Då. Så vill du ta den bollen kanske? Ja, så vi sitter ju tillsammans i en ganska stor grupp. Det är ju 11 regionala arbetsmiljöansvariga från regionerna, byggnadsregioner. Och så är vi 13 stycken HSO-are plus då Johan och Ros från förbundet. Och vi tar ju fram i november, då tar vi fram årets tema inför nästkommande år. Och så har vi en referensgrupp då som jobbar fram lite tyngre i den här ämnet som vi väljer ut. Då. Just det. Och utgångspunkten för året det är väl att vi ser att riskbedömningsarbetet och speciellt i det tidiga skedet är liksom centralt för att förebygga ohälsa och olyckor. När det gäller alla arbetsmiljörisker vi har. Så i år tar vi liksom ett brett grepp och går på rotorsaken egentligen till de arbetsmiljöproblem som finns. Så det var utgångspunkten då. Det var flera ämnen på tal, men vi valde ganska enhälligt det här ämnet då. Det kommer ju flera arbetsmiljöveckor för andra ämnen så att säga. Men nu är vi här med riskbedömningen. Och då är det ju som du sa, det här är alltså ett tidigt skede. För det är väl det som är själva centralt i det här, att man ska kunna planera sitt arbete innan det träder i kraft, eller hur? Just precis. Vad är det som gäller? Vad har man rätt till egentligen? Hur borde det vara, om vi säger så, enligt lag och annat? Alltså utgångspunkten i arbetsmiljölagstiftningen är att arbetsgivaren ska vidta alla åtgärder för att förebygga ohälsa och olyckor. Och det är också beskrivet sättet arbetsgivaren ska arbeta på för att göra det. Och det handlar om det systematiska arbetsmiljöarbetet. I det systematiska arbetsmiljöarbetet så handlar det om att undersöka arbetsmiljön. Och då är det alla faktorer i arbetsmiljön. Psykosociala, organisatoriska och fysiska arbetsmiljörisker som ska undersökas. När man har undersökt dem så identifierar man riskerna och sen bedömer man om de är allvarliga eller inte. Och det är det liksom vi ser i riskbedömningsarbetet. Men det är väldigt centralt. Men inkluderat i det och det som är ännu viktigare det är att man tar fram åtgärder för att egentligen eliminera riskerna. Det är målet att ta bort riskerna helt. Men kan man inte det så ska man minimera dem. Och då oftast behöver man göra en handlingsplan för åtgärderna där det tydligt framgår vad som ska göras, när det ska göras och vem som ansvarar för att det ska bli utfört. Då. Mm. Och allt det här arbetet, där är lagen jättetydlig, att det ska ske i samverkan med arbetstagarna och skyddsombud. Och det ska utföras så tidigt som möjligt, står det. Och det är ju väldigt viktigt. Vad, när man säger på tid som möjligt, vad är det egentligen? Det är lite olika beroende på vilket företag man jobbar på och vad man har för arbetsuppgifter. Jonte kan berätta lite mer om sin verksamhet sen där man bygger egen energi och projekterar. Men det finns ju företag som är underentreprenörer eller har servicearbete. Mm. Så, men om vi går tillbaka och tittar när arbetsmiljölagen skrevs i förarbetena till arbetsmiljölagen så är det väldigt tydligt vilka delar man ska vara delaktig i som skyddsombud och arbetstagare. Mm. Och det är alla delar av planeringen som påverkar arbetsmiljön. Mm. Alltså alla delar av planeringen som påverkar arbetsmiljön. Och då går vi in i tidsplan, bemanningsplan, vilket material man ska ha, vilka verktyg som ska användas, när man ska raster, hur etablering ska se ut, hur man ska ha belysningen, tillträdesleder och sen så går man in i de enskilda arbetsmomenten och ser på de särskilda riskerna där. Så det måste ju påbörjas ganska tidigt då. Ja, det är inte när man första dagen på jobbet eller när man dyker upp på plats. Nej, då är det alldeles för sent. Då är det ganska svårt att byta material eller metodval. Just det. Men vi har faktiskt ett utvecklingsavtal som skrevs på 80-talet, tror jag var 1984 eller 83. Där kom vi i branschen, alltså de nuvarande byggföretagen, Opbyggnads och Seco faktiskt tror jag det var. Vi kom överens om att arbetstagarna äger rätt att delta i planeringsarbetet, allt planeringsarbete. Och där gav man faktiskt en tid och där sa man att deltagande i planeringsarbetet är relevant när kontrakt är skrivet.
Så där kan vi se, oavsett vilken entreprenadform man har, så skriver arbetsgivaren ett kontrakt om att göra ett jobb. Då är det dags att börja se över hur man ska samverka i planeringen. Mm. Och detta sker kanske inte helt till fylles idag. Jag tänkte vi ska komma in på det, men jag tänkte bara, Jonte, hur ser ni på IM? Eller hur ser du när du jobbar som förlåtningsombud på IM? På ja, den? Alltså vi vill in så tidigt som möjligt såklart. Ja. På IM så projekterar vi ju själva också. Mm. Och där har vi stora möjligheter att kunna vara med i tidigt skede och påverka. Mm. Dels riskbedömning, alltså riskbedöma, ta bort risker, eliminera risker. Det finns andra stora fördelar med att vara inne i tidigt skede också. Mm. Och vi har ju en bra film som beskriver just det också som Byggnads har gjort nu inför Arbetsvecka 43. Just det, den med, kan ni se på byggnads.se. Exakt, med en platschef och skyddsombud. Där de beskriver tidiga skedet och vilka förändringar man kan faktiskt få till. Mm. Där man kan projektera om delar i projektet. Och då har man ju vunnit väldigt mycket. Ja precis. De, som sagt, den filmen går att se. De tar, där är både platschef och skyddsombud tar sig väldigt positiva runt just den här tidigare. Men också att det kanske inte händer så ofta. Och de önskar att det skulle kunna hända oftare. Nej, det finns ju alltid mer att önska. Men det är, vi måste ju nöta liksom och visa att vi finns. Att vi också är en hjälp till arbetsgivaren. Precis. Oh. Det vi står här idag bland annat. Och hur ser det ut i branschen då? Vi har gjort en undersökning. Får jag titta lite grann på det här? Ja, varje år så gör vi en enkätundersökning hos våra medlemmar. I år fick vi in 3500 svar och det var jätteroligt. Och vi ställde ju frågor då bland annat om i vilket skede arbetstagarna eller deras skyddsombud blev involverade i planeringen av deras nuvarande projekt. Och den rapporten släpptes nu i veckan. Och den finns på vår hemsida för er som vill titta lite mer under byggnads.se Arbetsmiljöveckan som ligger under förtroendeval där. Alltså vi visste ju att det var dåligt. Vi valde ju det här ämnet för att vi visste att det fanns brister. Men omfattningen av bristerna var jag nog inte riktigt beredd på faktiskt. 3/4 av alla som svarade hade inte deltagit i någon form i planeringen av arbetet, vare sig de själva eller deras skyddsombud. Tittar man på den fjärdedel som fick delta så är ungefär hälften av dem som blev involverade en vecka innan eller samma dag. Mm. Och det är ju alldeles för sent i de flesta fall att kunna påverka arbetsmiljön i den uppfattningen som var. Det var bara 7% som fick bli involverade i mer än en månad innan. Och min uppfattning är ju att vi skriver i rapporten att 3 av 4 bryter mot lagen. Men jag skulle nog vilja säga att det är över 90% av företagen som inte sköter det här. Mm. Som lagstiftaren menar då. Mm. Jag ställde också lite frågor angående trygghet. Så att säga, hur det här påverkar hur man faktiskt drivs på sin arbetsplats. Och hur man upplever att man är trygg i ett arbetsmiljöperspektiv. Vad fick ni fram där? Nej, det vi fick fram, det var väl generellt sett så var det väl 3 av 10 och 30% som kände sig otrygga på sin arbetsplats. Men det vi kunde se som var fantastiskt egentligen, det är ju att det skiljer väldigt mycket bland de som jobbar på ett företag där de har blivit involverade i tidigt skede, bland de få. Bland de så var det mycket högre andel som kände sig trygga på sin arbetsplats och som ansåg att arbetsgivaren hade vidtagit alla åtgärder som krävdes för att de skulle ha en bra arbetsmiljö. Så vi kan ju direkt se ett samband med involvering i tidigt skede och upplevelsen av att ha en trygg arbetsplats. Precis, det där tänker jag är intressant. Det borde vara en viktig lärdom för många arbetsgivare där ute också, att involvera med sina arbetstagare så blir de också tryggare och upplever att de har eller får en bättre arbetsmiljö men också känns sig tryggare på jobbet helt enkelt, vilket inte är helt oviktigt såklart. Jag kan ju säga att Arbetsmiljöverket har ju en film på deras hemsida och förklarar det här med systematiskt arbetsmiljöarbete. Och de uttrycker det sig så att arbetsmiljöarbetet är varken effektivt eller relevant om det inte sker i samverkan med arbetstagarna. Mm. Och det är ganska starka ord, så det är liksom grunden i arbetsmiljöarbetet att det sker i samverkan. Precis, och vi har ju talat där för riskbedömning räddar liv just för att det är så helt enkelt, att det är så man förebygger olyckor helt enkelt. Ja, och då kan vi gå till en annan rapport som Arbetsmiljöverket gjorde 2019. Där djupdök de i vad orsaken till dödsolyckorna var. Mm. Och i linje med det vi säger nu så sa de att alla dödsolyckor förmodligen hade kunnat förhindras om arbetsgivaren hade jobbat med ett välfungerande och effektivt systematiskt arbetsmiljöarbete.
Och de säger ju också att en grundförutsättning för att det ska vara välfungerande effektivt är samverkan. Så vi kan verkligen säga att riskbedömning räddar liv, men också riskbedömning i samverkan med arbetstagarna räddar liv. Mm. Blir det då den blir, vad ska man säga, fruktsam eller upp till optimal helt enkelt? Just precis. Jonte, hade du några reflektioner på den här rapporten när du följt del av det? Jag tycker Johan har ju uttömt det ordentligt här, så att jag håller ju bara med Johan också. Ja, precis. Alltså det är mycket som kan göras mycket bättre. Ja. Inför arbetsmiljöveckan nu har jag sagt, nu ska vi ut över hela landet, men också alltså, man behöver inte vara skyddsombud för att liksom hjälpa till i det här arbetet såklart. Det är ju någonting som involverar allihopa. Vilket absolut. Material har tagits fram? Vad finns det för stöd och hjälp för att man kan ta del av det? Det jag känner direkt är ju liksom, gå in på byggnads.se, klicka er fram på arbetsmiljöveckan vecka 43. Det finns jättebra material där. Det finns filmer, det finns broschyrer, det är flyers. Och det står ju otroligt bra saker i de här flyerserna. Mm. Korta, bra saker som man kan ta reda på eller ta till sig av. Till och med en liten blankett eller broschyr från Arbetsmiljöverket också. Oh. Så att, det finns ju jättebra material att ta reda på byggnads.se. Just det, alla kan aktivera sig så att inte bara lämna det till skyddsombud. Exakt. Eller liksom så. Och så den typen av fokuserade insatser har vi gjort nu 7 år i rad på olika ämnen. Det har varit ställningsbyggande, psykosociala arbetsmiljö förra året och så vidare. Vad får det för effekter? Märker man liksom någonting att det här biter? Eller ja, men det tycker jag. Det tycker jag absolut. För det första så tycker jag liksom att skyddsombuden synliggörs på ett helt annat sätt. Det är ju verkligen skyddsombudens vecka när vi gör arbetsvecka, miljövecka 43. Mm. Sen gäller det ju faktiskt att ta tag i de här bitarna som vi upptäcker, så de bristerna vi ser, att vi åtgärdar bristerna också. Och påtala för arbetsgivaren att vi finns ju faktiskt här. Vi är här för att hjälpa till också. Mm. Och jag tycker faktiskt att det blir ett uppsving just under och efter arbetsmiljöveckan. Mm. Sen kanske det liksom fallerar ut lite grann, men jag tycker faktiskt att det blir det. Och det har vi ju sett också, att andra hör av sig och inte sent vid att företagen är lite extra på tårna när de ser vad Byggnads har valt för ämne. Men också Arbetsmiljöverket har väl hört av sig till dig och varit väldigt nyfikna ja, på. Ja, absolut. Och de andra LO-förbunden är också väldigt intresserade. Verket är intresserad. Och våra motparter, så att säga, arbetsgivarparterna, är också väldigt intresserade och intresserade av att hänga på. Mm. Ofta. Förra året gjorde Byggföretagen en insats samtidigt som vi gjorde med organisatorisk social arbetsmiljö, när vi hade psykosocial arbetsmiljö som tema. Då. Så det får ringa på vattnet, helt klart. Och frågorna får också ett uppsving i media. Och vi belyser ämnet och det här otroligt viktiga ämnet med arbetsmiljö. Precis, för det är väl det som är liksom, vad ska till egentligen, tänker du, för att det här ska liksom bli bättre? Det är väl mycket att en kunskapshöjning eller att liksom ett initiativ från arbetsgivarna, eller vad? Alltså, ansvaret för det här ligger ju alltid på arbetsgivaren, och det är viktigt att poängtera det. Både ansvaret för att samverkan ska initieras och fungera, men också ansvaret för att arbetsmiljön blir fri från ohälsa och olyckor. Arbetet ska ju till och med vara gynnsamt och utvecklande för de som arbetar, står det ju i lagen. Så det är väl det viktiga. Mm. Jag ska säga lite som tittar också, att har ni några egna reflektioner, funderingar, tankar, skriv dem i chatten så svarar vi där helt enkelt och lyfter upp det och tar med oss det. Så har ni några tankar där så plita ner dem bara så tar vi med det. Men du pratar ju också om kunskap och självklart är ju det centralt. Och det är både, vi har ju en uppgift som fackförbund tillsammans med arbetsgivare att ge skyddsombuden den kunskap som behövs i deras arbete. Men arbetsgivaren har ju också ett ansvar att ge arbetsledande personal den kunskap som de behöver i sitt arbetsmiljöarbete. Och här finns det ju ganska bra beskrivet, eller väldigt bra beskrivet i en föreskrift, att det ska ske skriftliga arbetsfördelningar till arbetsledare eller platschefer. Och där är arbetsgivaren skyldig att säkerställa att arbetsledare eller platschef har den kompetens som uppgiften kräver. Mm. Man ska se till att de får den utbildning de behöver och den kunskap, befogenheter och resurser som krävs för uppdraget. Och där vet vi att det finns otroliga brister. Mm. Vi har ju partsgemensamma skyddsombildsutbildningar som vi har, som ska arbetsgivarna också ska delta på via arbetsledarrepresentanter. Men vi ser ju att av de 8 dagarna så är de väl i bästa fall med på 3 av dem. Mm. Och där är någonting som vi tillsammans i våra branschgemensamma arbetsmiljöråd som vi har med alla parter behöver skärpa oss i. Och se till att alla arbetsledande personal får motsvarande utbildning som skyddsombud får. Mm. Jag skulle vilja säga en sak bara med material som tagits fram, och det checklistan är ju såklart framtagen också då. Men den är
ruskigt bra ur ett hänseende också, det är att det finns ju små informationspunkter. I varje frågeställning så finns det en informationspunkt. För vi kan ofta få frågan, som Jonas även sa också, från arbetsgivaren eller kan det vara det från det är den checklistan som Jonas har med sig ut nu. Exakt, ska jajamän. Just det. Var står det någonstans? Var finns det någonstans liksom? Och då klickar man på informationspunkten så kommer det upp. Det här står i arbetsmiljölagen, det här står i en föreskrift eller... Det är kanonbra information om som härrör till själva frågan. Just det. Det är riktigt, riktigt bra. Jag poängterar att nu är det skyddsombud som får använda den digitala checklistan den här veckan. Det är jätteviktigt att ingen annan går in och gör dem. Men däremot så finns det i pappersversion på hemsidan också. Som alla kan gå in och titta på och se vad vi ställer för frågor. Om ni är nyfikna. Finns också på hemsidan. Precis. Och sen när den här veckan är slut. Liksom, checklistan har samlats in. Kontrollen har gjorts. Vad gör ni då? Vad gör man och hur går man vidare med det här för att liksom få förändring? Då börjar arbetet. Ja, då börjar arbetet för dig. Nej, eller egentligen för skyddsombuden och arbetsgivarna. Det här är ju en kartläggning av de brister som finns. Efter de här skyddsråderna så sätter sig skyddsombud och arbetsgivare ner och tar fram åtgärder och gör handlingsplaner. Och sen så blir det ett arbete med att vidta de åtgärderna och följa upp att de har gjorts då. Men sen från förbundets håll och referensgruppen då, så handlar det om att sammanställa resultatet, få ut statistik på hur det har funkat, analysera det och se vad de stora bristerna är. Och sen får ju vi från Byggnadsförbund försöka täppa till de luckorna helt enkelt. Alltså via utbildningsinsatser, informationskampanjer. Men också såklart att vi lyfter det här med våra motparter, arbetsgivarsidan. Och belyser vilka problem som finns och tillsammans med dem kanske i samverkan se till att försöka lösa de eventuella problemen som upptäcks. Precis, vi har en fråga på det också som ligger nära en undring jag själv hade. Att hur ska man då som skyddsombud få sin arbetsgivare att bjuda in i tidigt skede? Liksom, tre konkreta argument eller metoder för att se till att man blir inbjuden helt enkelt. Ja, en sak kan ju vara att nämna kostnader och få till en effektiv produktion. För det vi har märkt i alla fall är att blir vi involverade i tidigt skede, så förutom då att stävja ohälsa och olycksfall, så handlar det faktiskt om kostnader för arbetsgivaren också. Att minska kostnaderna och öka effektiviteten ute i produktion. Mm. Det är en del. Det brukar vara ett argument som absolut, som då brukar arbetsgivaren lyssna. För det handlar ju mycket om planering. Alltså, var ska materialet vara? Vilket verktyg är bäst för att det här ska gå fort? Alltså vara bäst för arbetsmiljön och Hur ska arbetet planeras så att det sker med så lite stopp som möjligt? Allt det där hänger ihop med arbetsmiljöarbetet. Men jag skulle, om inte det funkar och vädra till plånboken, så kan man ju påtala det som Arbetsmiljöverket säger. Alltså det handlar om att motverka ohälsa och olyckor. Alltså frånvarokostnaderna och kostnaden för samhället. Nu kommer jag tillbaka till kostnader för övrigt. Men uppgår i Sverige varje år, alltså arbetsrelaterad ohälsa, till 167 miljarder kronor. På EU-nivå har vi 340 miljarder euro som det kostar samhället. Alltså arbetsrelaterad ohälsa. Men i övrigt så får man ju en bra arbetsmiljö leder till att du får engagerade och trygga arbetstagare som involverade, engagerade, tar egna initiativ. Och arbetar och arbetsglädje blir kvar i företaget längre, man behåller kompetensen. Så den aspekten är ju jätteviktig. Precis, det är lite det vi var inne på att hitta det i den här undersökningen, just att man upplever det tryggare, man upplever också att man har en bättre arbetsplats, vilket sannolikt beror på att man också har det kanske. Och det visar ju alla undersökningar vi har, både via LO och annat, att det viktigaste frågan för medlemmar och arbetstagare är en bra arbetsmiljö. Det har liksom krypit upp före lönefrågan. Så det är superviktigt. Men jag har en sista också. Om det inte skulle funka med att vädja till plånboken eller att man har en god hälsa och ökad produktivitet och så vidare, så kan vi faktiskt berätta för arbetsgivaren att de bryter mot lagen om de inte samverkar. Man ska inte kanske inleda med det. Men det finns liksom strikta regler om att man ska samverka. Mm. Så som arbetsgivare, om man inte bjuder in skyddsombud framförallt att delta i det här planeringsarbetet, så kan arbetsgivaren bli skyldig att betala skadestånd både till skyddsombudet och till Byggnad som organisation. Och ännu värre, om det sker en olycka och kanske en dödsolycka på arbetsplatsen, då kommer myndigheterna gå och utreda vad den berodde på. Och hittar de att arbetsgivaren försummat den här riskbedömningen och att man kan koppla det som hände i olyckan eller dödsolyckan till den försummelse, så riskerar arbetsgivaren
den representanten som fått uppgiften för arbetsmiljön att faktiskt åka in i fängelse i 6 år för att man har orsakat det här. Så det finns ett jättestort intresse, borde finnas ett stort intresse för alla parter att få det här att fungera. Sannolikt är det nog så. Men vad borde man göra? Ska man knacka på sig och säga hej, jag skulle vilja ha ett möte? Kan vi sätta oss och prata lite riskbedömning nu i en halvtimme? Eller ta man första steget? Ja, det är ett första steg är ju att tänka efter själv vad det är. Så man är särskilt engagerad i. Prata med arbetskamraterna. Vad ser vi för brister? Och sen får man ju titta på var i planeringen man skulle vilja komma in då. Det kan ju vara svårt för ett skyddsombud att liksom sparka in en dörr och sätta sig mellan massor med arkitekter och projektörer och börja liksom kräva någonting. Alltså det krävs ju lite grann. Va? Så det viktigaste är att kanske analysera vad man själv skulle kunna delta i. Och sen fråga företaget. Företaget har ju en skyldighet att utbilda skyddsombudet i sina interna processer. Så att de möjliggör en samverkan i arbetsmiljöarbetet. Så be om att få vara med på ett projekteringsmöte om man är JM. Sitta med och lyssna bara. Men sen det absolut viktigaste är nog att man sätter sig ner med företaget och gör skriftliga rutiner på hur samverkan ska fungera. Och det är också ett lagkrav. Det ska finnas skriftliga rutiner om man är över 10 personer i företaget på hur samverkan med skyddsombud och arbetstagare ska ske. Och där får man ju gemensamt göra upp. När ska samverkan starta? Till exempel när kontrakt är skrivet så ska någon kontakta skyddsombudet och sätter man sig i möte och planerar möten fram till projektstart börjar. Och är man färre än 10 pers så kan man göra den överenskommelsen muntligt, men den ska finnas. Jag tycker vi skyddsombud är väldigt välutbildade och vi kan också upplysa arbetsgivaren om för att hjälpa till. Det här saknas, det här behöver vi göra. Sen kan man ju ta till lagstiftningen, men jag tycker det är liksom det är sista hand. Vi ska ju vara behjälpliga liksom och se till så vi får rutiner. Precis, det är själva samverkan. Ja, som absolut. Är inne på. Det är det viktigaste. Och man behöver inte ha en jättedjup arbetsmiljökompetens heller egentligen. Man behöver inte vara en specialist. Vi är alla yrkesarbetare som är ute och arbetar varje dag. Vi vet vad som funkar och vad som inte funkar. Vad som gör ont och vad som inte gör ont. Och bara det jag kan garantera att ni kommer få gehör när ni sätter er i samverkan med arbetsgivaren. När ni kommer så långt. Det är jag helt säker på. Toppen. Vi ska runda av. Vi ska inte bli för långrande. Vi kommer komma tillbaka i det här ämnet. Och det finns ju som sagt, som jag inte var inne på, gott om information att söka på byggnadspressen. Och har man några funderingar, tankar om det här, då är det bara att höra av sig. Medlemscentret eller till sin lokala fackliga företrädare. Bland annat. Så tar man det vidare helt enkelt. Jajamän. Några avslutande ord innan vi är redo för den gången. Alltså, jag skulle vilja att alla nu backar sina skyddsombud ute på arbetsplatserna när de går ut och ska göra den här checklistan. Vi har fackligt förtroendevalda i andra roller. Det kan vara lagbas och MB. De ska stötta skyddsombuden. Och det ska också kamraterna göra. Stötta skyddsombuden till att göra det de ska den här veckan nu. Och alla andra veckor också för den delen. Alla andra veckor också. Vi har skyddsombudens dag också på väg upp här. Så då är det bara med tårtan på arbetsplatsen. Åtminstone här. Försöka. Vad säger du sista? Nej, jag vill inte avsluta på något annat sätt. Det är fantastiskt. Backa era skyddsombud. Det kan vara ett tufft läge för dem ute. Där de får ta mycket kniviga val och få mycket motstånd. Vi behöver ställa oss bakom dem och stötta dem i arbetet. Det är för vår allas skull som de arbetar och vår hälsa och arbetsmiljö. Så är det. Vi tackar för oss. Vi gör det här tillsammans. Undrar ni någonting, hör av er till Byggnads. Så får ni all hjälp och stöd ni behöver helt enkelt. Så ser vi till att vi gör arbetsplatserna lite säkrare varje dag helt enkelt. Jag heter Gabriel Dalander, jobbar som pressansvarig här på Byggnads. Och vill därför anledning att återkomma i det här ämnet lite längre fram. Ha det gott. Hej.